dig. Jeg har et enkelt mål. Pokémoner fanger jeg. Min vilje er af stål. Jeg vil rejse ud i det blå, lede overalt. Og jeg vil træne Pokémon. Det er noget jeg har valgt. Det er dig og mig. Vi gør livet til en leg. Vi følges ad og kæmper for verdens fred. Det siger sig selv. Det kræver både mod og held. Vi må bare hjælpes ad. Pokémon. Jeg skal fange det Pokémon. Läkargem med det. Hej, Samtidigt. Shabby. Nu kan han ge bara sin egna vatten. Jag svär. Checka det ut. What the... Spider-Man. Hade jag slöv i New Guy. Han är också slags new powers. Okej, jag kan köra Spider-Man longer. Här som jag Spider-Man. No, det är bara inte vad spel. Ja. No, where did that smoke? Hjälp mig! No, kom upp! Not the mighty Spider-Man anymore. No! No! Mutiny! Ah. Mutiny! Nej. No! Gap! Come on! Det var Gap. just det. Alright now, han rent bara vara loyal så att så han kan backstaff but in the last moment. Äckla basera han. Ja. Som vad det är, Spärn. Ah? Och by the way, jag fann like a lost till dig. Tack. I love my shit. Esbjörn. Mutiny döds! Den du var väg. Hey, arrows. Arrows? Arrows. Okay, It will point you to the right direction. this will What be the last hell? time you see Spider Captain. Right? Jo, dit. Men Dit. Det här. Ah, shit! Jag skulle kunna lägga ett closer under det. Vad du tycker? Gosse! Kom Man, igen, Spärn. take my hand! Take my hand! Du hör vad jag heter. Oh, jag fattar inte det. Take my bones! Se vilket gest. Take my Esbjörn. You pervert. Take my bones! Take your shit. More like. Ooh. Esbjörn, kom här. Kom här. Ja, jag ser dig. Tycker. Jag vet inte om Sumo säger det. Sars då? Wait, är det en Bellsprout? And then Bellsprout. A wild Bellsprout has appeared. Men kan vi Kakuna? Nej, jag menar Metapod. Bunch of Metapod? Så Pokémon. Jag chattade till... Kanske Okay, Metapodera, Levi. let's find out. Här är... Jag internet en låt. Ja, jag missade internet. This guy! Oh, okej. Vad är vi då? Det har jag bara hört. Awkward side, inte så där det kommer så hört. Det är Minecraft, jo. Jag minns bara... Squid. I'm not good navigate. Killbone! Ein Addish utan blod. Kaklat. Isuchan! Levi! What? Isuchan! Nu är det börjat string shot!
Oh my god. My god. Would you look at that Men, beautiful shit? Altså ikke... Voltorb. Wait. Han er nok så What? transparent. Jo, metabatterien er han rikker selv. Titta, vi smakface. Titta! Umbreon. Voltorb. Woohoo. A Cubone, Harry. Get your Pokemon here. Hey, cut that for the guy. Þetta er wild Pokémons. What? Let's let the flick on to here. Oh! Allt är just obsidian och här är lava. Kanske hit tornlever också vet jag göra. Hur så det? Before the... Jag ser att We du gör turned lava these här. monsters. Oh, burn. No, vi kan inte bara bränna Pokémon, nej? Nej! Pokemon Man fänger där Pokéballs och det vänder där. Bortsett från Cubone Gold modell till Shrika, oh my god. Så. Ja. Inte Metapod. Han Så är det här ett är luftchip för hard för det. Jag går som är så... bomba. Oh! What the fuck? Det Vad är det här? Vad är det här? Så det är ett luftchip som är bomba i största håll till första Big Boy. Seems fuck? legit. No! Simon! Nej! No! I'm sorry. Oh, I got it. Wait. Du får följa med ytterligare för en grattometronator. Oh, yeah. Grasker man! Grasker man. Come in och Graskarman, Mr. Där från... Fuck, är det Snoopy? Jag vet inte, det är fett. Huh? Nej, det var inte gott också. Ja, det ska Snoopy i det. Inte den doven fuckar. Finisher. Alltid jag kallar mig. Chris Brown? Nej, fuck, det är en fucking människa ordentligt. Chris Brown. Charlie Brown. Ja? Vet du han? Nej då. Chris Brown och Snoop Dogg. Snoopy. Nej. Men nej, han är inte Chris Brown. Sean Brown. Ja, de skulle ha... Charlie Brown, huh? Ja. Charlie. Sean Brown. Charlie. Typiskt namn. Så han Brown. Han är som här att täppa. Jag tror mig Ja, fast... Han dog inte bara på. Nej, det var centern där snöjder. Ja. Beskriv det här. Podcast när Nessie är derpten till. Derp. Dö. Spider-Man. Den där sucks. Den där pickaxe. I want to help you, man. Jävla new guys där, skur. Så ticka. Kolla väck på en släge. Boom! Och så jobbar det mot. Det är sant bara äten, det är nöjtigt. Och så jobbar det mot. Det är furnace inne. No. Kaka? Vill jag inte mest det här? Det är Han så super. Vill jag inte mest det här? Det är den där new guy bort som kroppen som om vi en robotversion av kroppen och så att kroppen så är lagt i långt. What? Men tog inte jag då. Han akkurat som och skratt i hade jag så själv. What? Det är också hardcore.
Kan filmen det hukta. Kanske vill inte ens leva. Han ska väl inte bara döda. Han går inte tjäna. Han skrattar ju åt jag så själv åt det. Är inte hukta till Michael Bay-filmer? Nej, hur är Michael Bay filmen ska jag det hette jag så själv åt. Klon. Okej. Ska jag känna Michael Bay filmen om bara. Jag tror det är bara explosioner. Kind of. Just du? Jag vet inte. I just making sure they that trust me. nothing is behind it. Must be a trap. Står skilt här? Nej. Hey, cool. Work. Titta han har en lampa. Reincarnated. What? Det tar inte så upp, jag är snitt blod en lampa. Det var... Okej. Dra inte för en tag att det är fish. Sure balls. Balls. Oh, Hey, you guy. Och Esbjörn i gasögon. Kom in ner. Långren. Uh-oh. Börjar nog kills. This is gonna be our freedom. Alltså, lev i höga färgen. Pull. You guy in there. Eller... I see the lights. Okej. No. Det Hej Mörsk. är no return adventure. Man ska kom bara till sheepen natter och bara kom i det. Det är... Ja. Är vi på vidare kallad lavatorn väl? What? No guy. You guy. You guys don't look at the explosion. Hey! And the cruisers we got here, huh? Don't mind if I do. Heal, Esbjörn. Up. You're right up, pig. Ah! You love it, Levi. Du just har vi med. What? Ja? Ender cousin! Ender cousin! No, Esbjörn, zombies. Shit. Wait for me. Den shouldern ner. Ja, den pig är så cooler nu, Esbjörn. Han är Sprint Piggy! Sprint! så coolare. Små sprintar, ja? Sprint! You can do it! Oh, no! Dit! Ja. Guy new guy. Och hur är en superhemlig ingång till tornen nu? Var är den?